Sportin brons idag. Vad var det som avgjorde? Nej, jag orkar inte riktigt trycka på med benen ända till slut. Det var nog det som jag antar att avgjorde. Jag har inte sett någon mellantid med där, men jag tror nog att skulle jag ha orkat samma fart i mål så skulle jag nog ha varit nära guldmedaljen, men jag blev lite för trött. Hurdan var terrängen och banan idag? I alla fall mycket vatten kom det igår, så hur påverkade det? Nej, kärren var ju nog väldigt våta och nu påverkade det säkert en del nu, men nu tror jag man skulle ha tagit ganska samma vägval, även om det skulle ha varit lite mindre våt nu, men det gjorde ju att det blev extra tungt.